morgon, hotelton. Det så att vi har ett avstält där sett tälla. Tält nummer 13. Och här kommer det som en lotto. Och för att bjuda hon te och kaffe och så är det tea one sugar. Jag vill sitta samman med dig. Så. Coffee, tea. Yeah, tea, one sugar. Okay. Okay. Yeah. Come in, sir. All two coffee. Yeah. Tea, one sugar for me also. Yeah. Okay. Okay. Ja. Afatrinki, couple. Yes. Yeah. Okay. Yes. Okay. Yeah. Remember? Okay. Not same problem again. Okay. Att tjänar Rockon att det komma där vi till. Nu det plejer inte komma helt in. Det som hände I år var vi hade så här allt bättre stöv och skramp och det blev så gravskyttne eller krussen är att det blev arthallar. Och det här hade inte finnas ju. Så nu kommer han helt in så nu kamera är stäv för test. Kjetje växer och kulten mickar la växer kan man säga minusstiene. Morgon är kallt. Här är det som rönner få så här samband vi familjen vi har sänt sms eller rinja men det fanns ut det och något blev vakt av en sms som sa att det är unga pengar efter annars jag kanna och att det var som hemma från förra till det var så ska lucka väl så nu tar slott men det kan visa sig runt leven här är som alltid sett några väser upp det är alltid bestämt det nämnt I år men jag kan visa ett annat ta koka vatten för att det inte ska vara skite och så sätter man där tom mot dockan och här så sätter det och här så är det koka och lagt då I här och här kan man så vaska sig finkan shit det det är vaska sig finkan det är inte rent vatten så det är allt för koka ur någon kälton som är levande här som det är. Det är så att det så ska. Morgonmaten till nästa säma vi får att det är en haura soppa eller haura tunnor haura grejer. Och så får vi pilser och ätjekaka. Det är mesta men dövren till näka varierande men det börjar alltid vi I blomkålssoppa. Det är nästan allt. Det är alltid varit allt nu. Detta är 3 av natten jobb. Och där skulle vi äta av döver, alltså mitt i skulle vi äta upp en fjäll. Det var spännande. Nå, det så. Ja, det er jo ikke. Nej, jeg har godt hørt, at det er lidt anderledes, men jeg havde egentlig regnet med, at der var noget. Her er mere forsyninger. Vi går. Så det tager tasken her, Joko. Is it too heavy? Yeah, you're very strong. Yeah. Thank you. Nej. Så nu kører det til Joko. Gengar vi nian til et som eiter. Jeg får se glanka det. Ja, det er sånn kjelt. Okker Tower. Og her skulle vi så äta døvra. Altså, det vil si middag. Av middag. Jeg får sette et telt opp her. Det var rettelig spesielt. Ja, vi Gunther, han är väl bättre I det. Han var kanske nog just solbrille, solkrem, väl skött.
Akkurat som i förrjön och när kvärast den tyvärr. Så alla folk där var charmerande att täcka stenar. Ur naturen och leja där upp och sätta sin märker och andra turen. Det är tjejligt. Men det är bara det är också som ligger i för just. Här är det så just. Vi gänger på hända maten så närliggande det huxa. Hur ska vi vara? Det är bara fjorde dagen men det är. Ska vara 8 dagar. Och fjällen. Det är bara det. Vi kan gå spänna ja. Det är ganska tidigt när jag tar mig 6 timmar för att komma ner här. Så jag vill just spänna till bräcken här. Men det är hatta sjukan som kör. Hvis man inte akklimatiserar rätt så kör man släck ner nå. Och det tror jag att det är procenten som visar succéerna. Vi har kommit toppen. Han som visar succéerna tror jag. Det är det som håller sig. Kunna klara det. Det är att träna, det är kanske runda maraton eller triathlon eller är det väl 4 på alla måter. Men hade sjukan spyr slett kött. För det väl 4, lilla 4. Ofta är det fight och gamla som har ettnerna kommer igen. Det är ganska små fett så goda så. Pappa ofta fortalt mig om en som har varit fjället som han vi. Han Jackes fett. Akkurat det som vi gäng här på. Och då är så hinner att post så finns det stäck. Så Jack kan fram ett timer. Och säger sitta dit här. 5-minute break. Och så Jack kan fram om. Så det pausen. Så det han över skyltet jag ser skibanna. Vi inte har pösas. Nu har vi stäck. Det var väl längre på. Jag går lige herned så kan man lige se. Ja. Därför var lige med. Det är en ordentlig stor och nere efter det är drickvaturer. Och här blir det synte det anstått. Det var spännande att se vad vi är under nästa söndag. Men i bakgrunden här är Kilimanjaro. Här är Guspurma. Här är det. Så det är Guspurma nästan med verket att se. Nu är det kom lätt åter ur, men jag har en guide som håller ej av mig. Han släpper mig inte ur syn. What's your name? Baraka. Baraka? Yeah. Yeah. You take care of us. Yeah, yes. Yeah. Thank you. We are together. Yes. Jag har funnit det var afrikaner, det här 4 söka. Jag kallar mig Jakobo. Hvis det är för Jens. Det är nog det brukar. Jens Jakob, Jens Jakobo. Det ser nog så fittligt namn. Det var Gintje. Och fjället blev vi över här sammaste. Det är flera som gör att det är liv i naturen, att det är lätt att skräckvandra till bärarna så tror att det är ytla skötter. Jag skulle tro att det är viktigast att jag tar mig så gänga på henne vad han var att skua sig väl. Till så näka tar spärre på hans, det slutas nog nej. Det är inte lätt att få fötter. Så det är ordentligt att skopja den och är pär. Här har det Snickers. Sast att vi kommer högt upp. Vi är uppe i 4300 meter högt. Här är trust inne i Snickers någon mera. Det vill säga att det är om att bresta. Det är ju just när jag vandrar rätt. Du vill alltså upp vid under här brist. Var det exploderar. Nej, det säger jag. det var inte en bror. Nej, det är lever så. Akkurat kommer det ur det är en rejäl folk som kommer. Det är ett rätt berg här som bära.
og så selskapene i eisene. Og her nere bojer, Moji. Han nere jo her, større bojer. Og her leven som vi var fyrra kvalde. Og i gjørskvalde var vi der som man ser ikke levende, men så ikke akkurat antennene kom akkurat som ødlas falskene kommer fra. Men jeg vet ikke han hva jeg eier, men her så en kløyve av omkrongsle. Det var vi lover en fra vi bare. En som jeg finner sjakra seg en av selvbrød. Han flotta selvbrød. Det er vi tjøngene seg, kløyvene. Og stappa gråtmutten av de og tre. Nu har vi den stek. Det tog at det kallnar. Vi kom opp i hatten her. Og det folk som letar seg i skallklæene. Det de som åttast skalle. Og de som oftast de vanntøtt, eller gossier vatten avvisande. Men gossier så det vindtøtt. Så at det nekve at det som gjør man kallt og det at det vinteren. Og her det låt, ikke nekv, men vi kommer gjennom møter som ritsjonen. Her et skær, en holser her. Det er ikke engang en holser. Men en rikker her som vi skulle oppå. Og her skulle vekkere være ganske sint mer vinter. Oppi her og hinne. Her så et brekst ferali. Leieren sa det, men han heter Johanna. Han født på det. Hei, brother. Ja, han har gjort meg ved nøkron, som vi ikke får fortelle om, men det var ordentlig. Altså, iverraskende, hos fetter og bløyer og forstandene til han var. Og så det stortlig eisen i spørsmålene. Men i folkeslænen som gjør det. Det landslæger som det altså det for meg, det virker det som best kan løse det kunne være hausens bottner. Det og slutt og forskjellige vokster. Det var akkurat som jeg gikk av hausens bottner. Så en grønn amplett nesten. Det var ikke noe så kjelt vi. Da vi skulle bo gjøre, så råper Felix 2 minutes. Så skulle alle bare være klar og være bo gjøre. Så støtter han seg her, og så vet jeg at han vil. Så av sted. Nu är det han där vid. Här släpa. Här ber. Här går åka. Right. Jag var ju i Amerika. Pojnat var glad för att komma att København. Alltså vi helt danskar var så höfliga och fitter och snackar så roliga och späckliga. Alltså amerikaner. Ja, god vet vad det är för tankegång där. Jag kan inte här vi gett och blasta här och ropa och skråla som om att det är det enaste i världen. Det är helt och fel. Orsaka med amerikanska vänner och med amerikanska familjer. Men här är gott här då 24. Och nu fick vi åkara första kärva el. Det var på tojerna att han har tidsit såna kläder vi. Ja, allon möbeljonslä och hittar till fingrar och fötter. Og nett under klæder, og jeg vet ikke kvart. Så det kommer vel vi et helt. Så det ikke helt spilt.
Ja, landslæg her. Så ser man mest særlig vi sån här tæra luknande som växer på skånen. Det är speciellt. Här uppe är okkara fjallmannaklätter. Här har det är likvid det inte. Här har sleipa teltet och nya och om man vill här. Och för att här ska vi så äta döver. Ja. Nej, det skal man jo også nå. Det virker lidt spændende. Kan jeg få pladser ind med over? Kan jeg få det billede? Hvad er det her for et sted? Lava Tower er den klippeformation lige der. Og frokoststedet for i dag. Lige læg. Super smukt sted. Helt fantastisk. Sådan der. Perfekt, tak. Ja, och det sätter också ett tält upp. Och här är bara skaffegrejer och det är allt. Inte har det sett väsen upp här. Ja. Stilla. Det är helt otroligt vad det kommer. Jo, börja nu. Det är allmänt väsen här uppe. Det är så tjuvigt. Ja, så här är det manglar nog inte. Selvfølgelig er det erfaring, men ikke. Karibu. Vi er i 4641 meter. Det er høgste evighet døver at jeg vet. Vi går på at jeg vet ikke. Vi pleier å gå sopp og få en blomkålsopp. Nej, det er godt. Det ville være udnævnt til tørre til. Nu är vi dattera affär. Vi får om man jobbar här skärre. Och här är en med han är bara sitter på säljer och hattar ju kom bäst för har vi. Nicodemus här som ber taskarna för ja. Så det är här är service. Och nu har vi inte vi har inte några meter uppe dusch var vi tål. Vi har några meter upp. Ja, sådan du kan ikke maskinen med at stå under du. Och nu får vi Hvad siger du? lägga vad meter neråt. Og så på sådan nogle små opgaver. Och här är så en näkre normen. Här är väl knär för att lån.
Kan du help you lidt, Buck? Der kommer noget vejr. Kan du help you? Om han skal bære din... No, that's okay. It's okay. There's nobody who to help him. Skal vi have skaljak på nu? Det vil jeg i hvert fald lige gøre. Der kommer noget dernede nu. Ja. Nej. Jeg tror bare, det er vildt. Jeg skylder vel han vil hjälpa dig vi riksdags något. Det er ikke frammar. Du är så gammal och hostar så. Han är nog helt som värret. Han är snäck för att köra. Så att du säger. Kulle du är. Ja. Men om några dagar så är vi här uppe. Att han för oss. Att det är Mount Kilimanjaro. Och det är högsta fjäll i kvar i Afrika, ja. Alltså vi där då. Ja. Och hade man nu gå och vinna. Att Felix när blöjor och fitter. Han ville hjälpa Gunther i riksdagen. Han visste som var Gunther var några gammal. Han är lite gammal, Nej, han är inte så. och kör. Ja, så. Ja, han sett helt att ryssna. Ja, det har två trus. Jo, how old? Heter en sanker till Gunther och till slåaren Joken. Där är bara i truschen. Nej, nu så är det inte trus. Ja, nästan. Det heter en som när han vill finna trus. Det är Ringo Starr. When I get older, see my head many years from now, will you still be sending me a Valentine? Birthday kisses, bottle of wine. When I'm 64. Landslags med det växer några kaktusliknande hela. Just ananas. Vad ska stå äter och det är hotäckande så tjå. Det är näck folkaslå att möta. Vi då hälsa på. Ja, vi hälsa på brittar. Var normen feckar var affärer. Tvär. Så är det annars danskarna som är allmäntliga fettliga. Och mest av Ötland tar stäpbotten för afrikanerna. Det är virkliga fetter. Deiligere av vi att göra. Hjälpsammer och på alla mat. 2 minutes warning, säger Felix. Så ska man just klara. Och det som är kvar över gör då jag säger 2 minutes warning. Att då får jag pissa. Det här känner Annok alltid. Att vi skulle städa så får jag pissa. Ja. Över. Så lever han så kommer skönt där. Mjörskan och ja. Med en kaktus här och det är nog så vanligt för flera folk och är gjort dejsnet. Det är att fotografera en riktig kaktusen där uppe är som det bara vara en eller två. Nu är det bara atlas där. Stora och flott, spännande.
Det här är en synte större leva än inne. Det är tält alla möjligaste. Gott plats. Hakuna matata.